Nyhetsfronten. Ja, där slår klockan 9 och här är Aktuellt. Wagnergruppens ledare Prigozjin uppges ha dött i flygkrasch. Analys med Rysslands experter i studion. Kritik mot Ebba Busch efter uppmaningen till svenska muslimer att vända andra kinden till. För det gör hon som kristen. Svar från Busch i Aktuellt ikväll. Då tog hon skydd av de buskar som var och så gick hon rakt på. Högg hon med ansikt och hade en ram på en sida huvud och den andra nere runt låret. Så hon knölade ihop mig rätt bra faktiskt. Ja, mer om björnattacken och hur man ska agera om en björn plötsligt anfaller i skogen. Och välkomna till Aktuellt. Och vi ska börja ikväll med beskedet att Wagnergruppens chef Yevgeni Prigozjin ska ha omkommit i en flygkrasch. Där uppger ryska nyhetsbyråer, bland annat TASS. Planet ska ha varit på väg från Moskva till Sankt Petersburg med ytterligare 9 personer ombord. Alla uppges ha omkommit vid kraschen. Och de här bilderna uppges visa planet och kraschen. Och då så har vi med oss Bert Sundström, vår tidigare korrespondent i Ryssland. Vad vet vi mer om vad som egentligen har hänt, Bert? Vi vet att ett plan har kraschat. Vi vet att det är ett plan som tillhörde Yevgeni Prigozjin. Vi vet att hans namn var på passagerarlistan. 10 passagerare då, det är ett Embraer Legacy-plan som är ganska litet. Prigozjin har flera stycken sådana. Men det finns då ett antal mer eller mindre officiella bekräftelser. Men de säger hittills, vad jag vet, bara att hans namn var på passagerarlistan. Jag tror att man kan utgå ifrån att det betyder att han faktiskt var på planet och att han nu är död. Men vi måste vänta på en officiell bekräftelse innan vi kan slå fast att det faktiskt är på det sättet. Mm. Vi ska också säga välkommen här i studion till Martin Krag, forskare vid Utrikespolitiska institutet, och Johan Hovinen, överstelöjtnant och lärare vid Försvarshögskolan. Välkommen. Tackar. Mm. Era reaktioner på det här, Martin Krag? Det här är ju ett utfall som många av oss som följer situationen i Ryssland har väntat på. Det är på dagen exakt 2 månader sedan Prigozjin ledde det här så kallade upproret, eller vad man nu ska kalla det, mot Moskva. Han sköt ned, eller hans män lät skjuta ned helikoptrar, ett ryskt stridsflygplan på vägen dit. Putin kallade honom en förrädare. Och det har aldrig tidigare hänt under Putins tid vid makten att han kallat någon en förrädare och sen att den personen har levt ett långt och hälsosamt liv. Mm. Johan Hovinen, din reaktion? Nej, men det är samma som Martins här, utan det här följer ett mönster som vi har sett tidigare utav personer som vänder sig mot Kreml. Jag tänker på Anna Politkovskaya till exempel, journalisten som skrev boken om Putins Tjetjenienkrig. Vi har haft Boris Nemtsov, oppositionspolitiker, som skjuts ihjäl framför Kreml. Och vi har haft Navalny senast som undkom ett seriöst förgiftningsförsök, men nu sitter det på ett långvarigt fängelsestraff. De som vänder sig och ställer sig upp mot Kreml, de går den här typen av öde till mötes. Det är en trend. Mm. Och på det här planet så var det inte bara Prigozjin. Vad vet vi om de andra? Ja, det finns uppgifter som pekar på att även den som är den riktiga grundaren utav Wagnergruppen, Dmitrij Utkin, är den personen som också ska finnas ombord på planet. Och det innebär att kanske Wagners ledning här har omkommit i den här incidenten. Mm. Prigozjin har ju många mäktiga vänner. Kan vi vänta oss fler som dör, eller är det klart nu så att säga? Om man tänker sig att det här var vedergällning för de ryska soldater Prigozjin hade ihjäl för 2 månader sedan, så har du nu haft en ganska jämn, nu är det en slags jämvikt, ett slags öga för öga.
Och dessutom, Wagnerledningen ser nu ut att inte vara i livet längre, så att det är nog inte särskilt rimligt att försöka liksom gå längre än så. Dessutom, de som har stridit för Wagner har ju varit en del av liksom, mer eller mindre den ryska försvarsmakten, framförallt nu i Ukraina sista året, och de är ju säkert villiga att på kontrakt fortsätta strida som tidigare. Men hur påverkar det här då Wagnergruppen? Finns den kvar? Vi har ju sett att Wagnergruppen finns inte registrerad som ett företag i Ryssland. Däremot så finns den ju registrerad som ett företag i Belarus, och där dit de också har transporterat sig, eller delar av Wagnergruppen transporterat sig efter midsommarhelgen med en uppgörelse som Putin gjorde med 35 personer från Wagners ledning. Vad som nu kommer hända med Wagner som struktur, det är väl oklart, men vi får nog räkna med att Ryssland ändå har intressen som kommer att fortsätta i Mali, Centralafrikanska republiken, och vi har ju sett indikationer på att det kan vara aktuellt med Niger också. Så att verksamheten kommer att fortsätta, men det kan ha ett annat namn. Ryssland kommer inte att släppa sina intressen så lätt utomlands. Mm. Bert, vad vet vi mer om själva olyckan? Vad orsakade olyckan, om det nu var en olycka? Ja, jag skulle nog säga det, att det finns väldigt mycket som tyder på att det inte var en olycka. Sen måste vi också vänta med bekräftelser av de uppgifterna. Men det finns från flera håll uppgifter om att planet ska ha skjutits ner och har skjutits ner av ryskt luftvärn. Och det tyder ju då på att det här var en direkt vedergällning för myteriförsöket på midsommardagen. Men det är tidigt att säga att vi vet. Vi tror att det är rimligt att det här planet har skjutits ner av det ryska luftvärnet. Det där är ju obekräftade uppgifter. Kommer vi någonsin få veta hur det var? Ja, det tror jag. Därför att det här är en så pass stor sak, och det finns uppgifter som liksom lagras och sådana som övervakar flyg och annat. Och det har ju redan spritts bilder. Det skulle inte förvåna om det kommer bilder som är ännu mycket mer tydliga. Och sen får vi se vad ryska myndigheter faktiskt gör när det gäller själva undersökningen. Men om planet har skjutits ner, om man gör en riktig undersökning av nedslagsplatsen, då kommer det synas om planet är nedskjutet eller inte. Men det beror på om det ligger i ryska myndigheters intresse att visa hur det faktiskt var. Men om man verkligen vill ta reda på vad som hände, då tror jag att det är möjligt. Mm. Martin Krag, vad betyder det här för Putin då, för hans maktposition? Nej, men det var som sagt från hans perspektiv en oundviklig liksom uppgörelse, med tanke på att han inte kan visa sig svag. Han behåller makten genom att visa sig som en slags modern tsar som måste upprätthålla en auktoritet. Och det som hände då för exakt 2 månader sedan, det var ju fortfarande, det finns ju fortfarande många frågetecken kring den händelsen. Men det är ju inget tvivel om att det var en utmaning mot Putin, och den måste mötas med hårdhet. Men betyder det här att han stärker sin makt internt? Nej, det tror jag inte. Men han visar vad konsekvenserna kan bli för de personer som sätts upp mot honom. Mm. Johan Hovinen, betyder det här någonting för kriget? Nej, det är inte i det här perspektivet. Wagnergruppen är redan utspelad som faktor i kriget i Ukraina. Och det ryska försvarsministeriet har redan tagit kontrollen över de delar som inte har av Wagner som inte har gått till Belarus. Så att, precis som Martin nämner här, det här är en markering, och för andra som bär tankar på att man med militär makt skulle kunna förändra Rysslands ledning. Mm. Tack så mycket båda två för att ni var med oss här i Aktuellt ikväll, och tack till Bert också. Mm. Vi ska gå vidare med andra nyheter nu. Ja. Det ekonomiska samarbetsorganisationen BRICS fortsatte idag sitt möte i Sydafrika. Och där sa Kinas premiärminister Xi Jinping att organisationen måste snabba på arbetet med att släppa in fler länder. Idag så består BRICS av Brasilien, Ryssland, Indien, Kina och Sydafrika. Men minst ett 20-tal andra länder ska ha visat intresse för att gå med. Ett av BRICS-ländernas mål är att göra världsekonomin mindre beroende av den amerikanska dollarn.
Tidigare idag så utspelade sig historiska scener när den indiska månsonden Vikram lyckades landa på månens sydpol. Något som ingen annan lyckats med tidigare, ingen annan nation alltså. Sydpolen är ju extra intressant och man hoppas finna vatten där. Vilket skulle göra att man kan upprätta en permanent bas. En prestigeseger för Indien som gör det bara några dagar efter att Ryssland misslyckats med sitt försök att landa på månen. Nu till det sommartal som Kristdemokraternas partiledare och vice statsminister Ebba Busch höll i söndags som väckte en del uppmärksamhet. I centrum så stod den svenska yttrandefriheten, men också säkerhetsläget och det förhöjda terrorhotet mot Sverige. Frågor som ju regeringen brottas med just nu. Och en av hennes uppmaningar det var att muslimer måste vända andra kinden till. Det gör hon som kristen. Hur menar hon då? Och hur viktigt är det att ordningslagen ändras? Vi ska fråga henne om strax, men först mer om talet. Talet kretsade kring sommarens mest omtalade bokbål och dess dramatiska följder. Med hetska protester, diplomatisk kris och förhöjd terrornivå. I talet skickar Ebba Busch med en uppmaning till muslimer, inspirerad av Bibelns bergspredikan. I en demokrati måste man acceptera att andra hånar och kritiserar vad man själv uppfattar som heligt. Och att makten i kränkningen försvinner om man vänder bort blicken, vänder andra kinden till. Som kristen har hon behövt göra just det. För kristendomen har det nämligen varit fritt fram att både håna och smäda. Ebba Busch fortsätter talet med att rikta udden mot de sekulära opinionsbildare som hon säger vill förbjuda koranbränningar av omsorg av andras känslor. Var? Alla ni som nu påstår er värna troende människors känslor den 21 november 2007 när SVT på bästa sändningstid förnedrade Kristus. Hon syftar på den här sketchen av humorgruppen Grotesco som sänds på SVT. Du ska aldrig lunka bunden med Herren Jesus Krist. Jesus är vår Herre och han kommer aldrig sist. Så säger var apostel och var evangelist. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Fler exempel är en aktion av aktivistgruppen Femen under en katolsk mässa. Och ytterligare en humorsketch som sänds i tv och som ledde till upprörda känslor hos många kristna. Vara på kristendomen! Kritiker har framfört att de jämförelser som Ebba Busch gör haltar. Satir är inte hat. Grotesco som protestantisk motsvarighet till Momike, knappast va? Nu förminskas Paludans agerande ytterligare genom att Ebba Busch drar en jämförelse mellan kritik mot hatmanifestationer och humorsketcher. Och då är Ebba Busch här, välkommen. Tack så mycket. Ja, ditt sommartal har ju väckt en del reaktioner, inte minst den del där du pratar om att kristendomen kränkts i de offentliga finrummen. Och vi såg ju några exempel här. Vad är det som är så kränkande för dig som kristen med de här sketcherna till exempel? Men min poäng här är att det måste vara möjligt i en stark, modern, frihetlig demokrati så måste det vara möjligt att skämta om kristendomen, om islam, om andra religioner. Därför att det är en viktig, det är ett av två sidor av myntet yttrandefrihet. Den delen att kunna kritisera, håna, till och med smäda någonting som någon finner är heligt är nödvändigt om man ska kunna värna den andra sidan som är ett värn mot ett totalitärt samhälle. Och jag manar ju svenska folket här nu till att göra två saker. För det första, visa empati, medkänsla med våra medbröder och medsystrar som kränks, som är sårade, ledsna över det som nu sker. Förstå det, ställ frågor, håll dialog. Men det andra, stå också upp för det som är grundläggande svenska fri- och rättigheter och det som gör att Sverige är ett fritt och gott land för muslimer. Men det många menar är ju att det är en viss skillnad, det menar kritikerna, på att bränna en koran utanför en moské och att skämta, eller? Ja. Häda.
i ett humorprogram. Ser inte du någon skillnad där? Men min poäng här är att vi måste utgå ifrån vilka principer som vi ska vila vår lagstiftning på. Och här har vi ett otroligt svårt säkerhetspolitiskt läge nu som vi måste ta på stort allvar, där den svenska regeringen tar ansvar för att skaffa oss författningsmässigt rådrum att kunna vidta ytterligare åtgärder vid hot mot rikets säkerhet. Vi kommer till det där, men det är ändå så att du har tagit konkreta exempel här. Du har tagit humorprogrammet och du jämför det med koranbränningar. Är det ungefär samma sak, tycker du? Principiellt och vilken bäring det kan få på lagstiftningen, ja, så menar jag det. Och det är ju inte upp till dig och mig att avgöra om någon blir upprörd eller ledsen eller kränkt över att man bränner en bok. Vi måste förstå vår medmänniska. Det är inte upp till dig och mig att avgöra om man blir ledsen över en satir eller en sketch kring någons religion. Men vi behöver förstå, visa empati och sympati och samtidigt slå vakt om det som gör att Sverige är idag är ett land där muslimer, oavsett om de är sunni eller shia, kan leva sida vid sida med kristna, med ateister. Det är det som också är grunden för att islam i Sverige måste vara någonting annat än islam i Iran. Men det är många genom åren som inte har sett saker och ting komma. Vi får inte vara naiva här. Våldsbejakande ideologier kommer inte stanna vid ett förbud mot koranbränningar. Vad är nästa steg? Förbjuda att man bränner slöjan. Det är många som skulle ändå förstå den starka känsloyttringen mot bakgrund av Mahsa Amini till exempel. Alla kvinnor som blir stenade för att de väljer att ta av sig slöjan. Får man inte teckna Mohammed som i en satir teckning som rondellhund till exempel. Jag finner allt det skulle jag inte välja att göra själv. Men vad moralen påbjuder mig att göra kan inte alltid vara samma sak som lagen säger. Men nu måste jag säger. Ändå få komma in här. För du säger att du har vant dig vid att man kränker kristna. Det finns en form av hyckleri i samhällsdebatten. Och när jag lyssnar på dig nu också får jag en känsla av att du menar ju att muslimer måste vända andra kinden till. Och jag får en känsla av att du menar att muslimer är mer lättkränkta än kristna i Sverige. Är det du menar? Nej. Tvärtom så har jag väldigt... Jag är väldigt beklämd över och känner väldigt stor oro över den utsatthet som många muslimer i Sverige idag möter. Men du säger att du är van vid kränkningar. Kristna är vana vid kränkningar och nu uppmanar du muslimer att också vänja sig, att de måste vända andra kinden till. Att se att kritik, starka känsloyttringar, till och med hån mot ens egna religion är en viktig del av spektrat som rör yttrandefrihet. Tar vi bort den, börjar vi ta stegen till att detaljerat lagstifta hur man får kritisera religion och inte, så riskerar vi också att tappa det som är vårt främsta värn mot ett totalitärt samhälle. Så jag säger, jag har förståelse för de känslor man känner nu, men jag säger också att vi kan inte vila vår lagstiftning på det. Det måste vara möjligt att skämta om Jesus. Det är det idag i Sverige. Det måste vara möjligt att göra satir om Jesus. Det är det idag i Sverige. Men detsamma måste också gälla Mohammed. Men anledningen till att jag ställer de här frågorna, det är ju att statsminister Ulf Kristersson, han har på senare tid varit väldigt tydlig med att nu måste vi lugna ner läget, inte minst på grund av säkerhetshot. Och i din uppmaning till muslimer att vända andra kinden till, så är det en del som menar att du eldar på en polariserad situation, att det finns en typ av anklagelse i det där. Nu måste agera som vi. Vad tänker du om det? Ni får jättegärna visa den delen av klippet som också handlar om att jag uttrycker min starka oro för det tryck som många muslimer upplever idag i Sverige. Man möter extremister i Sverige, man möter misstänkliggörande, diskriminering istället för frågor. Jag hör att du är muslim. Vad betyder din tro för dig? Det är ett bemötande som jag själv har önskat i många situationer. Men samtidigt så manar jag också ledare, och vi har sett några muslimska ledare göra det, inte minst i lokala samhällen, att faktiskt vända andra kinden till. Och det har ju brutit helt makten ifrån de här koranbränningarna i de områdena. Det har inte blivit upplopp. Man har inte gett kritikerna som menar att islam är en våldsbejakande ideologi, man har inte gett dem rätt. Man har visat en annan väg. Man har visat att islam i Sverige är något annat än en totalitär tillämpning av islam i till exempel Iran. Och det är så vi vill att det ska vara, ett tryggt, frihetligt land för alla. Så jag säger, det måste vara möjligt med satir.
kritik, men också att stå upp för våra grundläggande frihetliga värderingar. Vi har varit inne på ordningslagen, för regeringen beslutade ju förra veckan att utreda den, om allmänna sammankomster, demonstrationer ska kunna ställas in i vissa lägen på grund av säkerhetsskäl. Vill du ändra i ordningslagen? Vi står ju fullt bakom den här utredningen som nu är tillsatt. Det är ett otroligt allvarligt läge, och man ska vara medveten om att Sverige är utsatt för massiva påverkanskampanjer. En av dem handlar ju också om att sätta en bild av Sverige, en felaktig bild av Sverige, i länder som till exempel Turkiet, i syfte att stoppa våra NATO-ansökan. Det kommer inte att lyckas. Vi kommer att hålla kurs här. Men då måste vi alla stå upp för att ta ett ansvar och förklara vad som gäller i Sverige. Men om man ändrar i ordningslagen, finns det inte en risk då att man tummar på yttrandefriheten? Ja, vi menar ju att vi kommer aldrig acceptera någonting som de facto innebär det. Och det har ju också statsministern varit mycket tydlig med. Vi är totalt enade i den här frågan. Men vi skaffar oss ett författningsmässigt rådrum för att kunna väga in hot mot rikets säkerhet tyngre. Det kan handla till exempel då om att över annan tid eller plats för sammankomsten i tillståndsgivningen. Det handlar också om att utreda om utländska medborgare ska ha fulla rättigheter att göra detta. Vi ser ju idag indikationer på att vi kanske har så kallade agentprovokatörer, alltså utländska personer som kommer in för att piska upp stämningar och motsättningar. Vi ska inte ge dem detta. Vi ska hålla ihop i detta läget. Vi ska visa empati. Vi ska stå med våra medsystrar och bröder i detta, samtidigt som vi ska stå upp för det som har gjort Sverige till ett starkt och fritt land idag. Mm. Där får vi sätta punkt ikväll. Tack så mycket, Ebba Busch, för att du kom hit. Tack. Världshaven har aldrig varit så varma som i sommar. Det har slagits rekord, och vi ska ta och titta på hur den genomsnittliga yttemperaturen sett ut. Medelvärdet under en 30-årsperiod är alltså den sträckade linjen här, att jämföra med årets kurva. 20,96 grader, och det är alltså rekord, drygt en halv grad högre än medelvärdet. Och i fjol då såg det ut så här. 2016 var också ett varmt år. Då slogs det förra rekordet i mars med 20,95 grader. El Niño var särskilt kraftfull vid den tidpunkten, vilket medför en naturlig temperaturökning. Nu har vi en ny El Niño på gång, men enligt forskare så är den än så länge svag, vilket innebär att havstemperaturerna förväntas stiga ännu mer de kommande månaderna. En annan viktig förändring det är att temperaturtoppen brukar komma i mars, inte i augusti som nu. Det är nytt. Vi ska till Florida, där ytvattentemperaturen normalt brukar ligga på runt 30 grader. Sådär. I sommar då uppmättes 38,4 grader, ungefär som att hoppa i en vedeldad badtunna. Och det är extremt dåliga nyheter för korallreven i området. Oh, fuck. The white. See this white here? Those white patches? Those should be brown patches. That's coral. It should not be that color. Thank you. Det har varit tuffa veckor i vattnet för Alex Neufeld och hans kollegor. De arbetar med att försöka återställa korallreven utanför Florida Keys. Men nu riskerar år av ansträngning att gå förlorade. I just swam over corals that I remembered the day they were planted. I was here, you know, 4 or 5 years ago, and watched them grow, and now watching them die. It's heartbreaking. There's no other way to describe it. Det pratas om en sommar av extremer i USA. Rekordvärme i sydväst, översvämningar i nordost och i sydöstra USA, vattentemperaturer långt över det vanliga. We've seen ocean temperatures that are as warm or in many cases warmer than what we've ever seen in this part of the world, and it's happening at a very early time in the summer season. Typically August and September are our hottest months down here, but we're seeing water temperatures in excess of 90 degrees for weeks on end in the middle of July. Korallerna är känsliga för temperaturförändringar, och när värmen stiger för mycket så börjar de försvagas, blekna och till sist dö.
coral reefs and their health affect everyone, whether you live on the coast or not. They occupy less than 1% of the entire ocean floor, but they support over 25% of all marine life at some point. They provide coastal protection for us, food, tourism, revenue, you name it. Blekningen beror på att korallerna gör sig av med de alger som de lever i symbios med. Alger som ger korallerna deras färg. Men processen, den går att vända. Det förutsätter dock svalare vatten fort. And if water temperatures don't come down to a more hospitable level, then they will eventually die. And we need to see that at this point in very short order, otherwise we stand to lose everything. Vanligtvis så ägnar sig det här gänget åt att odla och plantera ut koraller i undervattensplantskolor som finns här omkring. Men med det varma vattnet de senaste veckorna så har det snarare handlat om räddningsuppdrag och att få upp korallerna ur vattnet och till land. We are in triage mode. So we have taken representative samples of every genotype, every genetic strain of coral that we have in our nurseries. We are now shifting into phase two of that triage work, which is taking as much of the remaining healthy coral that we have in our nursery's production areas, our outplanting stock, and moving that into land-based facilities as well, which is a massive undertaking and something that no one in South Florida has ever really had to do before. So this is a unique and unprecedented situation we find ourselves in. We definitely could not see that the other day. No, the visibility in here. We're kind of the safe house for them, and they're being held here at a pretty consistent temperature, which is obviously a lot better than what we're experiencing on the reefs right now. Got this side. De uppplockade korallerna fyller rad efter rad av saltvattenskar här i marinlabbet. Normalt används det för forskning. Nu utgör det snarare ett sorts fältsjukhus. This color here, this brownish color, that is very healthy tissue. And so you see ones like this that are starting to turn a lighter color. And then ones like this next to it that are almost completely white. So these guys are experiencing bleaching. Exactly, the paling and bleaching. But all of these guys in here, they still have live tissue, and they all have the possibility of making a comeback, making a recovery to a healthy coral again. It may seem like a very small amount, but even if they're able to preserve what's in this basket, then we can break that off and it will grow back 100 times bigger. It may seem trivial to keep pieces like this, but it can make a really big impact. This is the worst bleaching event that I've ever seen. I think it probably will end up being the worst bleaching event that we've ever seen in the Florida Keys. And hopefully what we see here in Florida and the ways that we have responded positively will be a resource for others around the world, because this is not a South Florida issue. This is not a United States issue. This is an international issue. Erika, 38,4 grader. Hur anmärkningsvärt är det? Det är det varmaste temperatur som forskare någonsin har uppmätt i världshaven. Och världshaven är ju det som stabiliserar jordens klimat. Så att det här, av allt extremväder vi har sett prov på i sommar, så är det de varma haven som oroar klimatforskarna mest, som jag pratar med. Mm. För det har ju varit flera temperaturrekord. Mm. Kan du beskriva vad det är som har... Vi har fått ett rekord i Nordatlanten på 23 grader. Vi har också Medelhavet med 28,7 grader. Den ökade vattenångan som varmare hav avger tror man gav stormen Hans dens intensitet. Att vi hade inte sett de där riktigt intensiva skyfallen om det inte hade varit just för Medelhavet. Och just Medelhavet håller på att förvandla sig ett tropiskt hav därför att det blir så varmt. Man har hittat barracuder ända uppe vid Ligurien. Och sen har vi också vårt eget innanhav Östersjön, 4 grader varmare än normalt, inte då i grunda vikar, och en av konsekvens där är att syrebristen breder ut sig. Mm. Erika, det här med att yttemperaturen brukar toppa i mars, men nu var det i augusti, juli-augusti. Vad har det för betydelse? Alltså, varför svalnar inte haven så och följer temperaturkurvan så som det brukar vara?
Ja, det är en fråga som forskarna ställer sig just nu. De säger, när jag pratar med dem, att det är som ett gigantiskt experiment som vi håller på med just nu. Och det vi vet är att 91% av den uppvärmning som vi människor har orsakat på jordklotet med våra utsläpp av växthusgaser, det har världshaven absorberat åt oss. Men nu börjar haven avge värme istället. Så frågan är ju vad som har hänt som gör att den här förmågan kanske inte är lika stark längre. Mm. Och vad får det för konsekvenser då att haven är så varma? Det får många konsekvenser. Varmare vatten som du vet expanderar så att havsnivåhöjningarna kommer att gå snabbare. Det kommer också leda till att isarna smälter av snabbare och också varmare hav ger mer energi åt orkaner. De kanske inte blir flera men de blir intensivare. Och sen är det stora bestånd av arter som slås ut. Det är inte bara korallrev men också till exempel skaldjursindustrin i Medelhavet är drabbat nu. Mm. Tack så mycket Erika för den rapporten. Inte så positiv kanske men viktig. Tack. Men verkligheten. Mm. Ja. Vi ska gå vidare nu till den dramatiska händelsen då Per Sundström och hans son blev attackerade av en björnhona i Ljusdal i måndags. Så här berättar Per Sundström själv från sjukhussängen hur det gick till. Jo, björnreven kom ju upp emot oss då. Han hade väl egentligen haft chans att skjuta då, men då var hundarna i vägen. Och då var hon ju på väg förbi oss liksom, hon var inte alls på väg. Och då fick hon väl syn på mig i samma veva, så då tog hon skydd av de buskar som var och så gick hon rakt på, rätt anfall. Då högg hon med ansiktet och hade en ram på en sida huvud och den andra nere runt låret som knölade ihop mig rätt bra faktiskt. Samma veva hör jag sonen skrika nej och han flyger på björnen och slår och sparkar. Så då bytte hon ju. Han skrek att jag skulle skjuta hon igen. Det kunde jag ju inte för då hade jag skjutit han. Så det hann jag också skrika liksom att jag måste ha mellanrum. Men han fick ett litet mellanrum mellan dem så då passade jag på. Vad tänker du när allt det här händer? Är du rädd? Man hinner inte, det går så fort. Så det, att hon bestämmer sig att attackera mig tills jag skjuter sista skottet, det är nog 6 sekunder det kanske. Liksom. Vad har du för skador just nu? Fattes lite kind och sådär. Mörbultad och blåslagen, men annars är det lugnt. Ja. Men det fattas ju en bit av ansiktet liksom. De har ju bara stillat igen det nu liksom. Det är ingenting gjort egentligen. Hur mår du psykiskt? Mår du okej eller är det? Ja, okej. Okay. Det var väl otur att det gick som det gick. Det är väl så liksom. Slumpen går olika så här. Mm. Vi kopplar upp Benny Jävert som är björnexpert på Världsnaturfonden. En otroligt läskig händelse, upplevelse det här. Vad tänkte du när du hörde vad som hänt? Den här typen av incidenter har ju hänt återkommande under de år som det har funnits licensjakt på björn också. Så det är inget ovanligt utan en återkommande händelse som liknar andra. Mm. Och vad är din analys då av just den här situationen? Just att det sker under jakt där björnen har hundar efter sig och kommer i kontakt med människor på dess väg och tar sig någon annanstans, då inträffar de här händelserna som kan gå väldigt snabbt där jägare med vapen som i det här fallet ska skjuta björnen och då är det risk för att björnen blir skadad och så vidare. Så det, att det händer attack i den här typen av situationer är inte helt ovanligt. Nu så gick det ju ändå förhållandevis bra. Per Sundström och hans son klarade sig, de överlevde. Att pojken slog på björnen rakt i huvudet, alltså, hur avgörande var det? Det kan säkert ha varit helt avgörande i det här fallet. Flera gånger tidigare så hör man om tillfällen där hundarna avbryter ett sånt här angrepp och hjälper till att avbryta helt enkelt. Och i det här fallet så var det sonen som lyckades rädda sin far istället, tack och lov. Mm. Då om vi släpper just den här situationen och pratar mer generellt, alltså vad ska man göra om en björn kommer störtandes emot den? Just det här med att den kommer störtandes kan ju ske som ett skenangrepp. Björnar är ju lite fräsiga och väldigt intelligenta av sig, så i första hand så försöker de skrämma oss människor och ta sig därifrån helt enkelt. De vill inte ha oss i sitt område om det skulle vara ett byte björnen har eller en hona med ungar som man kanske har kommit för nära. Då kallas det skenangrepp, att björnen kommer rusandes men vänder strax innan och försöker skrämma oss därifrån helt enkelt.
Så då behöver man inte göra så mycket mer. Man blir ju jätterädd naturligtvis. Men backa undan därifrån och ta sig därifrån så snart som möjligt är det bästa sättet. Men ska man bara stå stilla? Ska man försöka backa därifrån? Eller, alltså, man vet ju inte hur björnen kommer att agera. I ett sånt fall så hinner man inte tänka. Björnarna är så extremt snabba så att då är det inte så mycket att göra. Däremot om du träffar på en björn i skogen i lugn och ro, då är det bra att tala om för björnen att man är där. Backa undan ur situationen och ta tillfället i akt och få se det här häftiga viltet. Ja, men jag tänkte då man är ute och plockar bär och så ser man en björn och man får råka få lite ögonkontakt för man kom för nära. Alltså, vad är det första man gör då? Ja, men snacka lite med björnen. Ta en pratstund. Tala om för björnen att du är där. Och se till att den... Utan prata med björnen? Precis, prata med björnen och se till att den förstår att det är människor på plats. Då kommer den att söka sig därifrån, för den gillar inte att vara där vi människor är. Benny Jäver, tack så mycket för att du var med oss. Vi ska fortsätta med väder nu, eller hur? Ja, jag kan inte släppa dig med att prata med Björn, men vi ska släppa in Nitsan, för du har fler temperaturrekord. Absolut, det har jag i alla fall preliminära sådana, för att Frankrike ser ut att ha fått ett nytt nationellt augustirekord. Och det hänger ihop med den riktigt varma luftmassa som ligger här över södra Frankrike, Spanien bland annat. Det är väl där den varmaste luftmassan ligger. 44,4 grader, men siffrorna måste fortfarande verifieras av den franska vädertjänsten innan vi sätter spiken i kistan på det rekordet. Annars så tänker jag att man kan titta lite storskaligt vad som händer här. Håll ögonen på Grönland och luftmassan där samtidigt som vi tittar på luftmassan över Västeuropa här. När vi rullar fram så börjar det bli allt kallare luft över Grönland samtidigt som den här riktigt varma luften förskjuts neråt sydost. Det kommer finnas kvar lite av den här värmen över sydöstra Europa istället. Men det är en betydligt annorlunda situation som vi väntar gå in i här nu under början på nästa vecka framförallt. Så att det kommer att ske en omläggning även då i sydvästeuropa till följd av det. För vår del så är vi fortsatt kvar i det här ostadiga väderläget som vi varit i en tid här. Över den mellersta och norra delen av landet får man räkna med rätt mycket moln. Tidvis en del regn också på vissa platser, inte riktigt överallt. Över sydöstra Norrland här en del åskskurar och de kommer också aktiveras över Uppland förmodligen. Sen är det lite osäkert när, kanske så pass tidigt som 14-tiden på den här kartan att det ändå hinner aktiveras även där också. Och det innebär alltså att det börjar regna en del där förstås i samband med det. Annars längre söderut så har vi lite varierad molnighet. Ganska molnig inledning av dagen i Götaland. Men på många platser så kommer det kunna bli lite soligt. Sydligaste Götaland ser ut så att dras med molnen lite längre innan de skingras där. Och sen här från Svealand och norrut, ja, då, som jag nämnde, det är mer moln helt enkelt. Sen så kommer det vara en del skurar från sydöstra Norrland med åska ner mot Uppland också. De kommer mattas av senare under kvällen. I övrigt så är det inte så stora förändringar. Men sen när vi kommer in här fram mot fredagsdygnet, ja, då har vi ett regnområde som ska passera från sydväst. Kommer kunna ge lite större mängder på sina ställen. Kan vara inslag av åska. Längre norrut så är det väl lite mer varierat, lite splittrat eller uppdelat regn med en del skurar som kan förekomma på lite olika platser. Så att egentligen inte så mycket nytt för våran del än så länge. Då vet vi det i alla fall. Tack så jättemycket. Mm. Och det är dags att avrunda. Det är dags att avrunda. Tack så mycket för att ni har varit med oss. Vi är tillbaka imorgon igen. Det är vi. Mm. Och alldeles strax Sportnytt lite grann om Duplantis som har gjort entré i friidrotts-VM. Vi är tillbaka igen imorgon. Mm. Hej då.